Välkommen till Anne-Maj Johansen. Du har det bra här hos oss. Att det får rådan, ja. Anne-Maj, du kommer från ett miljö som har rika traditioner när det gäller fortellerkunst och sånt, som lager sin egna historia. Så jag hänger med att vi kan få höra lite om det. Ja, vi har ju inte bara fortellertradition, vi har dettartradition också. Faren min rodde fiske för en del år sedan och han fortalte en historia som han upplevde då. De var på Finnmark på fiske och en kamrat av han skulle vara gift i bygden där som vi kom ifrån. Ingen kom sig ju hem i detta bröllop så de fann ut att de skulle sända karen en skicklig telegram. Och brudeparet de heter Tormod och Aud. Men Tormod han har beständigt gått under namnet Tommen. Inte på grund av störrelsen då, men han har beständigt hett Tommen. Och så I hvert fall så sendte de en kar ned i lugaren, han skulle dekte et telegram, og han satt et kvarters tid, og så kom han flirende opp, og styrmannen om å kalle opp Vadsø Radio, og da skulle de få sendt den her ned til hjem. Da. Og så begynte han å lese, vet du, og det var jo omtrent ikke ørenslyd å få i Vadsø, for de flirte jo så de andre at de var dårlige. Og telegrammen den lød som følger. Den dag skulle komme, hun Aud fikk en tomme. Våre ønsker om hell og et par tommer til.